Då ska jag åka och titta på en Pontiac som enligt utsägarna ska vara en monsterbil. Det ska bli kul. Se om det är liten verkstad, mycket snack, eller om det verkligen är en riktig monster. Nej, då dras i den här, sen drar vi. Är det Alf? Ja, stämmer det. Klasse Gustafsson. Tjena. Välkommen. Tack. Kul att komma hit. När jag pratade med dig i telefon så sa du att jag ska komma hit och titta på en familjebil, amerikanare, och så stod det en kompressormatad sak. Men jag måste fråga, alltså att bygga en sån här bil, så måste man ju någonstans ha börjat. Vad får dig att bygga en sån här bil? Hur börjar alltihopa? Det börjar där, ja. Där, ja. Där stod en till, ja. Han såg allt. Men egentligen går historien ännu längre tillbaka till 70-talet. Men det kan vi lämna där hen. Sen höll jag upp 15 år. Ja. Inga bilar, det var familj och företag. Okej. Okay. Ingen hobby. Sen var det dags och då skaffade jag en sån här som jag tänkte bygga på. Och då ville jag lite modernare trots att jag älskar de här gamla grejerna. Så då blev det insprutning, kompressor och stor fet V8 med stötstänger. Så blanda nytt och gammalt. Okay. Men den här är byggd för att åka med. Alltså det är en vanlig familjebil. En vanlig Svenssonbil, ja. Ja. Man åker till utställningar. Det var det som var tanken. Men så gillar jag ju det här med lite effekt. Men jag är ju bara inriktad på den dräpan här, vad jag förstår att det är din familjebil som du säger. Du, är det ett rörramsbygge du har här? Nej, det är en allting är byggt på en originalram. Original rörram, men hjulupphängningar och sådana saker, det är annorlunda. Hjulupphängningarna är annorlunda. Det är fyrlink naturligtvis. Ganska rejält modifierat i bakvagnen. Och framvagnen är också ändrad. Vad väger en sån här bil? Med mig i och lite bensin i tanken så 1450 kilo. Och det är den racervikten som jag har i klassen också. Så det är den jag har siktat på. Egentligen siktar jag på att bygga lite under den vikten så att man kan vikta bilen. Och det nådde jag, så jag ligger 30 under. Och var lade du extra vikten någonstans? Ja, de ligger bak just nu, men de ska flyttas efterhand. För att få ner vikten, för jag förstår att en originalbil väger inte 1400 kilo. Vad har du gjort för karossändringar på den då? Vi har hela fronten i glasfiber. Och dörrar, sidorutor, bakruta, skufflucka, kofångare. Och sen är det ju naturligtvis extra förstyvningar i tak och i förstyvningar i karossen är bortplockade. Det är att du har byggt in en riktig skyddsbur i det. Det är väl krav i streetklassen, va? Ja, det här har med tider att göra, hur fort du åker. Jaha. Bilen är klassad för att åka ner till 750 och jag har byggt en riktig kromoljebur i den. Det är tunga bilar. Och går man runt på banan, speciellt om det är amkoräck och sånt, med så tung bil så vill jag ha lite säkerhet i den. Okej. Du, växellåda och sådana saker, är det original du åker då? Nej, det kan ju inte vara med de hastigheterna. Nej, det är det inte. Det är baserat på Powerglide, en tvåstegs, jättegammal konstruktion från USA. Men i racersammanhang så kan man få dem att hålla upp emot en 2000 hästkrafter. Är det en tvåstegs eller trestegs? Det är en tvåstegs. Och den är byggd enligt konstens då alla regler med sprängskydd och grejer och sånt. Så det håller jättebra. Du har inte behövt renovera den någonting? Ja, det har varit något lite, men det är för att jag har misshandlat den på gatan med lite konstig körning som den inte var byggd för. Men i stort så håller den. Du menar att du kör på gatan med den här? Ja, det här är en cruisingbil om man nu ska säga det så här lite. Men det är helt möjligt. Eller inte bara helt möjligt. Den här har ju rullat en 500 mil på gatan nu de sista två åren. Oj. Vad säger folk när du rullar förbi med en sån här? Ja, det blev väl lite så höjda ögonbryn i alla fall i regel. Men det har ju varit målet egentligen. Jag vill kunna utnyttja bilen. En ren drägrejsbil, den åker du bara på banan med. Den här kan jag ta och njuta. Jag kan ta frugan med mig, vi kan åka till Malmö och shoppa. Det har vi faktiskt gjort. Jag har 10 mil till Malmö, men det går jättebra. Och sen åker man till utställning. Och då kan man vara med i toppen där också. Det är lite
det här. Tre saker i en så kan du, det är max utnyttjande om man säger. Hur många liter soppatank har du då? Jag har 80 liter. Och det är en riktig fuelcell? Nej, den är hembyggd. En hembyggd? Ja, är det någonting som inte är hembyggd på den här på att säga? Det finns ju en del grejer naturligtvis man måste köpa, men väldigt mycket är byggt. Och jag har tagit hjälp av lite kompisar och det är mycket, mycket små finesser byggt lite här och där. Så det är inte så mycket köpprylar. Du, vi pratade förut om bränslepumparna, där ligger skönheterna. Ja, där ligger två stycken. Små gosingar. Ja, billet. Ja, billet var det, ja. Nej, det är inte det, men lite förfilter. Ja. Som räddar pumparna om det kommer in för mycket skit. Och sen pumparna och så efterfilter. Och sen kör vi ihop det. Det ser inte så tjockt ut här, men jag har ju rätt så bra tryck när jag kör med insprutning. Så det behöver inte vara värstingkaliber på slangen. Jag ser också att du har tubvärmaren monterad. Ja. Och det är bara för att få upp dina 900 PSI på tuben. Så ja. 950 PSI. Du övervärmer med 50 alltså? Nej, det är så här att jag använder faktiskt en liten termostat och en rekommendation för den här är 950. Ja, hur som helst, det viktiga är att man är konsekvent. Dragkrok? Ja, naturligtvis. Jag menar, då har du en husvagn med slicks och grejer bakom också då? Ja, man kan ta en sån liten släp efter om man vill och sen så hakar man av släpen och så hänger man på skärmen. Det är ju ganska coolt. Ja, faktiskt. Du, har du behov av de här? Ja, absolut. Just nu så jobbar jag väldigt mycket på att tuna chassit med dem. Mm-hmm. Jag har åkt med stomma innan och då har den gått för hårt på. Och slatt ner den igen så jag har tappat lite 60 fot den här första tiden. Va? Men nu har jag byggt in fjädring på den. Mm. Så de fjädrar lite. Så nu jobbar jag med att låta den bilen gå på wheeliebaren. För att behålla greppen. För när jag kör i klassen så åker jag på väldigt smala. 10,5 tum slicks åker jag på. Och tung bil, smala hjul. Jag måste ha viktfördelningen rätt då. Nu är jag otroligt intresserad att se vad du har under huven. Har du möjlighet att öppna upp den och visa oss? Då öppnar vi lite. Nu, den här kompressorn. Vad laddar den? Jag laddar 16 PSI som det är nu. Och vad har du för överdrivning då? Nu kör jag bara 7% på drivningen. 7%? Det här är inte någonting som är original GM i blocket och så, utan det är eftermarknadsblock. Så det är ett aluminiumblock. Och det tål väl, själva blocket tål väl dryga 2000 hästkrafter. Och du krämar ut 1100? Ja, 1100 än så länge. Tror du det finns möjlighet att provåka den här? Ja, det kan vi väl göra. Vet du någonstans vi kan köra? Det finns ett flygfält uppe i Kristianstad till exempel. Det kan man säkert. De har inte så mycket inrikestrafik så det kan vi säkert låna. Ska vi ta en sväng? Ja, jag vill se om det är mycket snack och liten verkstad eller tvärtom. Sanslöst. Otroligt. Men du sa någonting när vi drog iväg att du gjorde en transbrake. Jag sa vi ska prova trots att det inte är klistrat underlag. Så sa jag vi ska prova en transbrake start. Det betyder att du lägger i jätten i en automatlåda. Och sen så trycker jag in en liten knapp. Då åker en solenoid in lite förenklat nu så lägger jag i backen också. Och sen när jag håller knappen så kan jag bara stampa på gaspedalen. Om man jämför den här
banan kontra en klistrad bana så skjuter det iväg betydligt mer än vad det gjorde nu? Eller? Det är nog svårt att beskriva för den oinvigde, men det är två skilda världar vi pratar. Det är folkvagn och det är värsta Porschen. Så liksom... jag har åkt folkvagn idag? Ja. Du, lite nyfiken här. 0-100, det är ju sån där standard man jämför alla bilar på. Mm. Vad trillar den här vägen 0-100? 0-100 på klistrad bana, 1,3 sekunder. 1,3 sekunder? 0-200, 5,0 blankt är den klockad på. Vad tror du teoretiskt att det går att åka? Vad är lådan växlade för sluthastighet? 280 ungefär den växlad. Mm. Det är inte många meter till efter 402 du behöver vara uppe där då? Nej. Det ska vara så. Alltså det som man tänker på vad bensinen kostar idag. Vad dricker den här milen när du ligger och racear? Nu kör du aldrig någon mil, men... Ja, jo, den går ganska många mil också. Men det är värt varenda krona. Nej, varför? Lycka till nu på tävlingen och hoppas du tar kuppen. Jättekul att träffas. Ja, tack så mycket. Hem och trimma. Ja, det ska jag. Hej. Vilket jävla drag!